Så tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny episod av Puskas 11. Och jag har nämligen en grej som jag måste berätta för er. Det här är ett test på kvällen jag gör. För det var så här en kompis som ville att jag skulle göra ett, och då testade jag göra ett. Men här på min MyPlayer, då är det många på min TikTok som säger att... Nej, men det är många på min TikTok som så här säger att jag på den här MyPlayern, att jag har kört på nybörjare. Och jag tog väldigt illa upp på det här, för kolla, det är så på världsklass. Jag har inte kört på nybörjare, jag har i varje TikTok kört på världsklass. Men idag förresten så måste jag bara göra en grej innan vi börjar. Den här tröjan gav oss otur igår på Puskas 11. Så ja, fuck Tottenham alltså. Så jag har då alltså hittills, så just nu har jag alltså varit och bearbetat lite summer swaps. Jag vet inte, innan vi collectar dem så ska jag kolla vad vi kan göra här. Jag tror inte jag vill göra det här det här paket 15 sällsynta spelare. För att jag... Så jag... Sambrotta kanske man... Jag vet inte... Om jag är lat och inte orkar grinda så mycket, så kommer jag kanske ta och göra Sambrotta. För kolla hans stats, han är... Oh, jag kanske gör honom. Kolla, alltså... Han är ju skjulligt gang och... Oh. Alltså, jag vet att jag redan har Cafu, men han kan ju vara en bra... Han kan ju vara bra till Super Sub. Men annars så kan jag göra 20 gånger... Men sen så finns det även skimnadsskiftare och spelar man 94+. Men jag kommer antingen göra Sambrotta eller paket 20 sällsynta 85. Jag tror det blir det där. Sen så har jag den här Novo, alltså det här, vi kan ju skaffa oss ett förlåt, vi kommer skaffa oss ett extra token. För jag kör ju Spanien och då kan vi lägga in det vi, det, alltså allting vi så här tidigare gjort kan vi faktiskt lägga in i denna. Nu vet jag inte vem jag ska lägga in här. Det får bli han, får det bli. Alengza. Alltså alla, alltså jag kan lägga in allt jag fick från det förra. Från den förra, alltså allt jag använde för att få dessa summerswaps. Jag kommer ändå inte använda dem nu. Alltså de, alltså de är också väldigt värdelösa, så... Så många värs är det. Eller från samma liga, spelar från en klubb, max 2. Vi kan lösa det här. Jag gör så där. Först. Sedan han. Okej, jag slänger in också. Okej. Så, jag får nog skaffa mig en serie A-anfallare, typ. Vad finns det för serie A-anfallare? Nej, han... Nu kommer jag ju kunna värva. Åh, Botheim har skrivit på för Salernita. Får se. Jag behöver lite extra kemi. Nej, Halstenberg tror jag är den som måste ut. Spelar från samma liga, max 4, vänta. Ja, nej, det är flera från en och samma liga ju. Men jag först tar bort Perez. Ja, då är han alltså inte kvar. Så Halstenberg ska ut. Behöver typ en spanjor och han får inte vara från... Han får inte vara från La Liga. En spansk back som inte är från La Liga typ. Finns det typ någon spanjor från Allsvenskan vill jag bara säga för skojs skull? Nej, det finns inte.
mittback från Gonzales har kommit och kommer inte kunna gå in. Pacheco 850. Oj. Ah, Pablo Mari. Nej, Pablo. Pablo hade ju varit perfekt. Mari. Pablo Mari, där är han. Okej. Nu börjar han faktiskt göra mig förbannad, Pablo Mari. Hur dyr är my man? Okej, den här kan jag få in på bud, men jag tänker att jag kan... Alltså jag fattar inte ens vem som skulle vilja värva en... Alltså... Jag kan också köra på typ spansk forward, kan jag också använda mig av. Spansk anfallare för typ... 1000 från en helt annan liga. Det är typ någon som inte är från La Liga här. Snälla. Åh, han! Miguel Berry. Han får funka. Miguel Berry. Vilket namn. Medan jag väntar på att få in Pablo Mari så kommer jag öppna de packs. Jag får, alltså, att jag ska, alltså jag gör det där packet vi har där för att få lite tokens bara. För att få fler tokens. Så vi har alltså fått 2 stycken tokens och plus ett spelarval. Så förstår vi de här i klubben. Och sen, alltså vi funkar inte bra med en reveal. Så jag tycker vi kör 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och så öppnas det. Ljungberg, Soja. Hur är det möjligt att jag får en duplicate? Vi har så många spelare. Men Ljungberg, han är svensk. Utifall vi gör någon svensk... Eller där är redan en 11. Så han är ganska... Han är ganska worthless. På, alltså här då. Ja, nej. Någon får se. Jag vill se om det finns någon spansk... mittback för det priset som inte är från La Liga. Vi tar Bigas. Han är från La Liga. Helvete. Jag ska testa buda på någon gång. Kom igen då. La Liga Santander. La Liga Santander. Är det någon som är från... han är från La Liga Smartbank. Den här snubben är från La Liga Smartbank. Det är bra. Han kan vi köra på. Så jag får en extra token. Vi kan senare ta en titt på laget. Men jag skulle säga att jag är ganska nöjd med... Nej, varför? Jag kommer få in den här snubben. Han är min, bara min. Snälla. Jag vågar inte gå ut, för om jag ändå om jag går ut så kommer någon av. Alltså jag kommer hemsöka den här personens drömmar. Den här personen som... Jag kommer hemsöka den där personen som overbindade dess drömmar.
Den där. Jerai. Eller så kan jag kanske värva någon från så här. Liga Smartbank, Espanyol. Daniel Carico. Snälla, snälla. Nej, spelet glitchar. Det funkar. Jag kommer inte göra någon video där jag öppnar 85x10 idag, tror jag. Innan det stöter på i. Kemi. Jag är blind. Jag hatar det alltså. Hybrid länder, kan jag göra det? Länderregioner i slags spel från samma landregion, Max. Det här hoppas jag går. Han går in. Så det måste vara fler regioner. Nej, det här orkar jag inte klara av. Finns det någon speciell jag kan göra nu för det jag har? Nej, men hörni, jag kommer vänta tills det här packet kommer. Och så kommer jag återkomma då. Vi hörs. Jag kommer vänta tills det här packet kommer. Om en timme 30 minuter så återkommer jag tills det. Hörni, jag gjorde lite filerna på datorn försvann. Men det som hände sedan, det var inte så kul. För först packade jag en timme och ger från 8x10. Sedan så gjorde jag ett stort misstag som kan ha satt så kan ha förstört hela Puskas 11-serien. Och det är att jag försökte göra Salah. Jag gjorde två skåls, en 91 och en med Tots. Och det var för att jag hade två stycken untradeable duplicates. Och det var, jag skulle inte ha, skulle verkligen inte ha gjort det alltså. Så nu, så jag får grind, och så om jag vill ha en chans att grind, att fortsätta så på min Puskas 11-serie så kan jag nog grind efter lite summer swaps imorgon, och jag kommer nog försöka få ett 85 gånger, eller imorgon så kommer nog sista avsnittet av Puskas 11 faktiskt. Så för att det var tack vare att jag var så dum i huvudet att det blev så.